Vi ska fortsätta nu med homogena hierarkier. Hierarkier av samma typ av saker. De anställda där som är chefer för varandra. Och ja, då börjar jag med att rita entitetstypen anställd. För att, ja, det är uppenbarligen det vi har. Ett antal anställda. Och vad har en anställd för egenskaper? Ja, kanske ett anställningsnummer, ett namn, en lön, en telefon, vad det nu kan vara för någonting. Och hur modellerar man då att de anställda är chefer för varandra? Ja, chef för det här. Och då är det ju så att, ja, en anställd är chef för en annan anställd. Och om det nu ska vara en hierarki, då är det en anställd som är chef för flera andra. Men man kan inte ha två chefer samtidigt, så jag kan ta på ett streck liksom dit bort. Och då är det ju typiskt ett till många samband. Att en person kan vara chef för många anställda. Som vanligt, många betyder noll, en eller flera. Här är ju till exempel den som inte är chef för någon. Här är den som är chef för... Ja, det var ingen som var chef för bara en. Men det skulle ju kunna finnas. Och varje person har en chef. Ska jag rita ett dubbelsträck här då för fullständigt deltagande att alla har en chef? Nej, för att personen högst upp där, över bossen, jag har ju inte någon chef. Det går ju att tänka sig att man lägger till ett chef för sig själv samband. Som det är ritat nu så är det inte så. Det kan ju bli lite förvirrande när man har en koppling till samma entitetsnivå. Då kan man skriva dit det vi kallar rollnamn. Att chefen, den som är chef, är chef för de underställda. Så jag skriver chef och underställd så att man vet, ja, till exempel att det syns tydligt vilken sida som är många och vilken som är ett. Att det är chefssidan som är ett och underställdsidan som är många. Är det rätt? Eller finns det något problem med det här egentligen? Fundera lite på, finns det några andra och lite mer konstiga scenarion som det här e-diagrammet skulle passa på? Ja, visar det sig. Här har vi ett scenario. Här har vi vår hierarki och sen är det några stycken lösa personer. Det är inget konstigt, det stämmer med hela grönt. Man kan till och med ha en helt egen liten hierarki där bredvid. Stämmer också med hela grönt. Personerna är chefer för varandra och alla har högst en chef. Det går även att göra sådana här saker som att ja, den personen är chef för den som var överst. Det stämmer med diagrammet. Men kanske inte med vad man ville ha. Så då har vi ytterligare en sån här sak som man kanske ska komplettera i diagrammet med lite dokumentation som beskriver hur det är tänkt. Och sen är det kanske så att om vi har ett program som sköter det. Databasen finns inte för sig då, utan man jobbar mot det i ett program. Ja, då är det förmodligen så att i programmet får vi lägga in kontroller att man inte lägger in såna här data. Och det är ju lite samma sak som jag glömde säga om det här speldatabasen. Att man har saker som spelprogrammet sköter. Databasen är bara datat lagrat. Men till exempel en sån här sak som att en sak inte får finnas
bäras av en spelare och ett monster samtidigt. Och det kan man ju låta programmet på, även om själva databasen. Okej? Klart. Och som vanligt, vi får komma ihåg att skilja på schema och data. Det här säger då inte att det finns en anställd som är chef för sig själv. Det är inte det det säger. Även om det här faktiskt är konsistent, det stämmer överens med en diagram. Det där scenariot kan man ha. Så vi kan ha lite personer som är chef för sig själva. Så, nästa sak vi ska titta på det är generalisering i en diagram. Ja, generalisering, vad är det då? Jo, det är ju att man gör någonting som gäller mer allmänt, gäller för fler saker. Till skillnad från specialisering som är något som gäller för färre saker. Du vet att en general är chef för väldigt många militärer, medan en specialist är en specialist på någon, en liten grej. Och den första typen av generalisering, det är naturligtvis att man skapar sådana här överentitetstyper. Och låt oss titta lite på ett exempel då på hur man kan generalisera i sitt diagram. Få det att gälla fler saker med bara ja, genom att införa en superklass eller överentitetstyp. Vi har som exempel här nu. Jag skapar entitetstyperna frukt, grönsak och godis. Vi vill hålla reda på olika typer av mellanmål. Och då är det förstås eller så här att vi bestämmer oss att ja, frukter ska ha nummer och namn. Nummer är unikt så att vi kan hålla reda på exakt vilken frukt det är vi menar. Och sen har vi antalet kalorier också som det finns i den här frukten. Så till exempel ett äpple kan ha nummer 12, det heter äpple och har 60 kalorier eller vad det kan vara. Grönsaker, även de har ett nummer, ett namn och antal kalorier så att nummer 13 gurka har 3 kalorier per kilo. Och så har vi godis. Nummer, namn, vi börjar se på de större kalorier. Och godis har nu dessutom egenskapen tillverkare. Kexchoklad görs av klöta. Medan äpplen och gurkor har inte någon tillverkare egentligen på det sättet. Så det är specifikt för godis. Och så vill vi hålla koll på vilka mellanmål som personer tycker om också. Så vi lägger in entitetstypen person i databasen. Och personer, ja, de kanske har nummer och namn de också. Nummer 13, Olle. Och så ska vi lagra att de tycker om. Det här kan då vara deras, låt oss säga, ja, så att vi vet vad vi ska köpa för mellanmål. Tycker om, och då blir det en summa som vanligt att frukterna tycker om personen. Tycks om avlåter som bakvänt, så att den bästa lösningen kanske är att rita persontypen där uppe helt enkelt. I alla fall, även grönsaker tycker om, eller rättare sagt personerna tycker om grönsaker, och samma sak med godis här borta, så att jag har 3 stycken tycker om samma. Och vi kan lagra olika typer av många till många eller ett till många. Om det är varje persons favoritfrukt och favoritgrönsak, då skulle det vara många till ett här. Eller om vi i databasen lägger på villkoret att flera personer inte får tycka om samma frukt. Då blir de så osams. Så skulle det vara 1 till 1 kanske. Men låt oss säga att
vi väljer tolkningen att det ska vara många till många. Alla frukter som en viss person tycker om. Och sen förstås kan många personer tycka om äpple. Och samma sak med grönsaker, många till många. Och godis, många till många. Så, vår databas. Men ni kommer ihåg de här studenterna och astronauterna från tidigare. Att, ja, hur kan vi göra om det här med hjälp av ARM? Jo, vi pratar om att alla de här sakerna är mellanmål. Så att då inför vi naturligtvis överentitetstypen mellanmål. Som beskriver frukter, grönsaker och godis. Mellanmål. Och vad har de? De har nummer, namn och antal kalorier. Och så hade vi personer. Fortfarande med nummer och namn. Och nu blir ju tycker om sambandet här mellan mellanmål och person. Vi har bara slagit ihop alla entitetstyperna av frukt, grönsak och godis. Och eftersom vi har ett många till många samband, man kan tycka om många sorters godis, ja, då blir det inget konstigt här, utan vi kan fortfarande många till många. Nu kan jag tycka om många sorters grönsaker och frukter och godis här, sammanslaget till många sorters mellanmål. Men är det något som fattas här? Tillverkare. Och det här är en sån där sak som man ofta får när man ska generalisera. Att jag gör någonting som gäller mer allmänt, gäller för flera saker. Flera saker mellan. Men då blir det också just den här specialiseringen att vissa saker var specialanpassade försvinner. Så att tillverkare försvann. Nu kan jag då ha subklasser. Jag kan till exempel införa godis som en speciell subklass till mellanmål. Som jag speciallagrar just för att jag vill lagra tillverkare. Så kan man. Om jag vill så kan jag också göra subklasser utav godis, nej vad säger jag, frukt. Och grönsak. Ja, de har ju inga särskilda attribut nu. Godis och tillverkare, men grönsak och frukt har inga egenskaper mer än nummer, namn och kilokalori. Varför skulle jag då vilja få med det här i databasen? En sak som försvann när jag gjorde mellanmål av frukt, grönsaker och godis, det är ju vad de olika typerna av mellanmål är för. Att äpple är en frukt. Ahlgrens bilar är en sorts godis. Det försvann ju inte bara allting med mellanmål. Så för att bara lagra det faktum att äpplen är frukter, eller bananer är frukter, så kan vi införa underentitetstyper. I den mån du bananer är frukter, jag håller för mig att biologer brukar ha en klassificering där som säger att bananer är egentligen en sorts svamp. Eller om du har ett lurka ett bärkant. Då har vi gjort en generalisering och ni ser att det blev lite enklare. Vi hade inte så många tycker om samband. Också en sån sak som man förenklar genom att generalisera. En fördel med det här, eller om vi säger så här, en nackdel med det här är ju att vad händer om det kommer en ny grupp av mellanmål? Förutom frukt, grönsak och godis,
vill vi också lagra energidrycker som en egen typ, en egen klass, kategori av mellan. Hur inför man det då? Jo, då får man ju i bägge fallen här rita dit det som en helt ny entitetstyp. Energidryck med sina och kopplingar på det viset. Alternativt här borta så kanske vi kan lägga till det bara på det här viset. En mindre ändring, men det är fortfarande ändring sker. Och då är det så här att man vill att schemat ska ändras sällan. Data till databas, så att jag lägger in en ny rad i en tabell. En ny person eller så. Det kan ändras ofta. Det ändras ju hela tiden medan man jobbar med databas. Men schemat ska vara ganska konstant. Och en orsak till det är ju att användarna sitter i sitt tillämpningsprogram eller vad det är och matar in nya personer. Ja, det är jättelätt. Men att ändra schemat, det kräver att databasadministratören eller kanske en konsult som tar 2000 kronor i timmen kommer dit, ändrar schemat, går in som administratör i databasen och ändrar i schemat. Då kanske måste man ändra tillämpningsprogrammet också. Så det är lite krångligt att göra det, och man vill inte att det ska behöva göras så ofta. Och om det är så att man ganska ofta förväntar sig att lägga till nya grupper av mellanmål, nya kategorier av mellanmål, då är det här kanske inte en så bra lösning. Då vill man att användare av systemet ska kunna klicka på en ruta och mata in en ny mellanmålsgrupp på ett enkelt sätt. Och hur ska vi då göra om vår databas så att det funkar? Ja, det vi måste göra, det är att flytta saker från schemat till datat. Datat som alltså var lätt att ändra, som ändras ofta. Från schemat som ska ändras sällan. Det här att det finns fyra mellanmålsgrupper, energidryck, grönsaker och godis. Vi ska ta bort det ur schemat och lägga det i datat. Och det här är den andra typen av generalisering som man kan göra. Den första typen, det var helt enkelt lägga till en överentitetstyp eller superklass som vi pratade om, vad det blir kriterier. Nu ska vi försöka flytta till schemat istället. Och hur gör vi det? Ja, vi behöver fortfarande mellanmål som en entitetstyp. Vi behöver fortfarande personerna som tycker om mellanmål, för det här var ju sånt som skulle lagras i databasen. Men nu skulle vi alltså flytta kategorierna, mellanmålskategorierna eller mellanmålsgrupperna här, till datat. Och ja, hur beskriver man data att det finns ett antal mellanmålsgrupper? Ja, det skulle man göra. Eller, det går ju att helt enkelt lägga till vilken grupp hör det här mellanmålet till. Det är en variant. Och då kan man då... Precis som när jag ska lägga in en ny typ av godis till exempel. Jag skriver in Dumlekola, nummer 14, massor med kalorier. Och så skriver jag in grupp, det här är godis. Men då finns det inte på ett ägg, då är det liksom inte så tydligt att jag har olika grupper här som hänger ihop. Jag råkar stava fel till godis till exempel. Ja, då blir det plötsligt en ny grupp. Så ett alternativt sätt att göra det här som kan vara bättre, det är att vi tänker oss, ja, även mellanmålsgrupperna är en entitetstyp. Som alternativ till det där som funkar, så gör jag så här. Mellanmålsgrupp eller kategorier, jag ska kalla det. Och så säger jag att varje mellanmål hör till en sån mellanmålsgrupp. Vi har många till ett, att ja, uppenbarligen är det så att en mellanmålsgrupp kan innehålla olika mellanmål. Mellanmål tillhör
en viss mellanmålsgrupp. Och om varje mellanmål ska vara tillhöra någon grupp, då får vi rita dubbelsträck. Nu så är det lätt att lägga in en ny mellanmålsgrupp. Det här kommer ju sen när vi gör om den tabellen, vilket man för det mesta gör. Så kommer det här att vara en tabell som heter mellanmålsgrupp. Och vi kommer då att skapa en, när vi skapar en ny mellanmålsgrupp, energitryck, ja, då lägger vi bara in en ny rad i den tabellen. Schemat ändras inte, utan nu är det bara datat som ändras. Och då kan då den vanliga användaren lägga in en ny mellanmålsgrupp utan att behöva ringa efter en konsult som kommer dit och ändrar schemat. Så vi har generaliserat. Nu är det inte bara de här tre eller fyra mellanmålsgrupperna som finns. Nu kan man ha hur många som helst med samma sken. Och det där är en sak som man kan komma ihåg, att när man designar sin databas, schemat ska ändras sällan. Till exempel om man gör en databas där det hela tiden skapas nya tabeller, då har man förmodligen gjort fel. Säg att vi har ett konferenssystem och så varje ny användare som registrerar sig får en ny tabell för sina inlägg som den användaren skriver i konferenssystemet. Ja, då har man förmodligen fel. Okej. Ett annat exempel nu på generalisering, ska vi se hur det blir. Olika typer av inspektioner i en kommun. Vi tänker oss att vi ska ha en databas som lagrar de inspektioner som görs. Det handlar till exempel om brandsyn, att brandkåren kommer att kolla att nödutgångarna inte roterar och sånt. Vi har något vi kan kalla miljöinspektion. Och vi har en arbetsskyddsinspektion. Och vi sa att det var en kommun. Så att vi kanske har rektor som rören som vi åker runt på. Vi har vårdcentral, har jag skrivit i exempel här. Nu brukar jag väl vårdcentral höra till landstinget. Men vi säger att det hör till kommunen. Och restauranger. Som kanske inte hör till kommunen, men de åker dit och gör sina inspektioner. Och om vi då ska lagra de inspektioner som har gjorts och var de har gjorts. Ja, låt oss börja med att fundera lite på det här som vi sa i samband med inlämningsuppgiften. Vad är det vi menar med de olika sakerna? Ja, restauranger, ja, förmodligen då är det ju liksom rätt uppenbart vad en restaurang är. Vad de olika instanserna av den här entitetstypen är. Det är olika restauranger. Olika vårdcentraler, olika rektorsområden. Men en brandsyn då? Är det liksom en enda brandsyn som görs på en massa olika ställen? Eller om en viss brandsyn görs på ett visst ställe? Låt oss bestämma oss för att det är enskilda brandsyner. Och om jag åker ut till en restaurang och gör en brandsyn, ja, sen är den klar. Men jag har ju inspekterat bara den restaurangen. Och så åker jag sen till en vårdcentral, ja, då är det en ny brandsyn. Så att då blir det ju så att var görs brandsyn någonstans? Ja, det kan vara på ett rektorsområde. Det kan vara på en vårdcentral. Och det kan vara på en restaurang. Jag skriver var någonstans. Kan man på samma rektorsområde göra flera brandsyner? Och kanske inte samtidigt, det blir lite konstigt. Men
Man kan ju tänka sig att det här inte är en snapshot-databas som visar exakt vad är det som händer just nu. Utan det här är en historisk databas. Vi vill kunna lagra vilka brandsyner har vi gjort. För att kunna titta på att ja, när var det senast brandkåren var inspekterade den här restaurangen. Det känns som att det är ett rimligt antagande för det här scenariot. Och i så fall är det ju många till ett. Samma rektor som har många brandsyn. Vårdcentral, många restauranger. Så att det är många till ett. Det var brandsynen. Och då gäller ju sen nästa typ av inspektion, miljöinspektion. Ja, det kan också göras på många ställen. Rektorsområden, vårdcentraler och restauranger, även där är det många till ett. Och sen hade vi arbetsskyddsinspektionerna, som också kan göras på rektorsområden, många till ett. Vårdcentraler, många till ett. Och arbetsskyddsinspektioner, många till ett. Och av den där gröten där i mitten så inser vi att ja, det här kunde vi kanske gjort på ett bättre sätt. Och vi såg ju att om man har en massa olika kopplingar mellan olika saker, om man generaliserar lite så kan man minska ner antalet kopplingar. Och det första vi gör, det är då kanske att skapa överentitetstyper. Inspektioner, ja, alla de här olika typerna av inspektioner får ha en gemensam överentitetstyp som vi kallar för ja, inspektion. Och sen de här olika typerna av platser, de kan vi kalla plats. Så då gör vi ett nytt diagram där vi har överentitetstyper, inspektion samt plats. Och då har vi underentitetstyper för inspektion. Och nu förkortar jag brandsyn, miljöinspektion och arbetsskyddsinspektion. Och jag kan väl rekommendera att när man ritar, rita underentitetstyperna under överentitetstyperna. Det blir lite förvirrande när man har sådana här liksom, sådana diagram är mycket svårare att läsa. Samma sak här borta då. Vi har rektorsområde, vi har vårdcentral och vi har restaurang som underentitetstyper. Och om vi fortsätter att använda det här enkla sättet att rita arv. Att rektorsområde är plats, vårdcentral är plats och så vidare. Så det fanns ju sätt att förtydliga det här så att man kunde ange mer information. Till exempel kan en plats vara både vårdcentral och restaurang. Men i alla fall, här har vi nu våra överentitetstyper och deras underentitetstyper. Och hur blir den där kopplingen var? Jo, den blir ju mellan de här två. Var någonstans görs inspektion? Ja, det görs på en plats. Och varje plats kan under årens lopp ha haft många inspektioner. Så, klart. Är det riktigt samma sak vi har angett? Ja, tittar man i diagrammet så är det ju faktiskt så att en brandsyn som det är ritat skulle kunna göras både på ett rektorsområde, en vårdcentral och en restaurang. Samma brandsyn. Men förmodligen var det inte så vi tänkte utan vi sa att man gör det på ett ställe. Så att här hade man fått hålla reda på att den inte kan vara på flera ställen. Och här blir det ju så att här blir det bara en plats. Då blev det ett mycket enklare diagram. Men kanske vill vi generalisera ännu mer. För fortfarande har vi det här nu att, som vi hade i förra exemplet. Vad händer om vi vill lägga till en ny typ av inspektion?
låt oss säga hälsoinspektion. Ja, vi måste ändra i schemat. Hälsoinspektion ändras där. Och om det nu är en relationsdatabas som det nästan jämnt är, som alltså lagrar data i tabeller, så måste vi kanske skapa en ny tabell i databasen. Vi måste ändra i programmet som jobbar med det här. Och då har vi den där konsulten som ska ha betalt per timme. Och för att generalisera ytterligare så att det ska bli lätt att lägga in hur många typer av inspektioner som helst, hur många platser som helst. Ja, då får man göra som vi gjorde i det andra exemplet. Flytta data från schemat, eller flytta saker från schemat till datat. Så istället för att i schemat står att det finns ett antal olika inspektionstyper, så lägger vi in i datat att det finns ett antal olika inspektionstyper. Och om vi ska göra som vi gjorde förra gången, då är det ju så att vi får skapa nya entitetstyper. Som heter då inspektionskategori eller platskategori. Och då kan vi rita ett sånt diagram. Här har vi vår inspektion och vår plats. Ser ut som likadant tidigare. Varje inspektion görs på en plats. På en plats kan man göra många inspektioner. Och sen kommer då vår inspektionskategori. Och vår platskategori. Och precis som att vi har här skrivit att platserna delas upp eller en viss plats tillhör en viss platskategori här med på 100%, så får vi göra samma sak här då. Platsen tillhör en viss platskategori, eller är av, jag skriver tillhör. Och varje plats tillhör en platskategori, och i varje platskategori kan det finnas många platser. Samma sak på den här sidan. Varje inspektion tillhör en viss inspektionskategori, och varje inspektionskategori kan ha många inspektioner. Jag ska skriva in var. Och nu är det alltså bara en rad i en tabell som representerar en inspektionskategori. Varför vill man göra sådär? Varför vill man generalisera? Ja, det är för att det ska bli lättare för just den tillämpningen. Att det ska bli en mindre gröt i databas. Att det ska bli lättare att göra ändringar. Lägga till nya instruktionskategorier. Det förutsätter ju förstås att man har det behovet. Om det inte är ett särskilt krångligt schema. Men det var lite mindre krångligt än det här, ja, då kanske man behåller det så. Om man väldigt sällan gör ändringar, ja, då kanske man behåller den här lösningen. För med generalisering så, som vi såg också gör, ger det ibland effekten att det blir, ja, det blir ju mindre specialiserat. Alltså kan man ha färre speciella saker. Till exempel kanske det är så att just brandsynen på rektorsområden, då har man någon speciell data man vill lagra om det. Och det försvann ju när vi generaliserade. Så att behöver man det så kan det vara bra att generalisera. Men behöver man det inte så kan man kanske låta bli det. Men det beror helt och hållet på vad ska just den här datan som användas till. Hur ska den användas? Några frågor och kommentarer på det? Då tror jag att vi är klara för det. Det finns lite övningsuppgifter i boken som vi kan lösa. Det kan vi rekommendera. Men, som sagt då, egentligen.